Ja, säger du Tage? Tjena! Nu jäklarna stängt till det. Jag som tänkte vara under tak när jag målar. De har stängt till alla infarter. Jag brukar stå under tak där. Bara det inte börjar regna idag nu. Ja, här har ni den. Gylfen. Men majestätisk Dicosaurus här. Har han bleknat lite eller? Eller är det du som har målat den lite? Ja. Fantastisk bil alltså. Seriöst dekaltrimmad också. Tyvärr kommer jag tvinga honom att ta av lite dekaler bak här. I rutan får det gärna vara, men... Blir det bra? Det tror jag. Han har... Vad fan är det? Är det Snickers? Din kilt? Blåkläder. Blåkläder? Ja, jag hade en blåkläder förut. Numera har jag en i läder. Ja, det är fantastiskt den här bilen alltså. Kolla backspegeln. I freaking love it. Och den heter Gylf. Ja, nej, det här kommer bli riktigt coolt. Nu ska jag täcka lyktor och extra ljus här bara. Sen kommer jag börja måla lite fram här tror jag. It's time to do the stuff. Hittat en låda jag vill ha. Ja, här har vi lite annorlunda nu när den var multifärgad. Och nu är den lite olika nyanser av grått. Det är lite småputs kvar här men snart är första lagret lagt. Men det såg så mycket roligare ut nu när vi faktiskt fick på lite enhetligare. Även fast det är massa olika nyanser av grått. Lite silver till och med i. Men det vart väldigt annorlunda. Verkligen. Eller vad säger du? Hittills. Ja, det har gått åt några burkar redan. Så. Ja, det här blir coolt. Frågan om du ens kommer vilja sätta i den där varningsgrejen på huven sen. Ja, det är det. Ja, nej. A little bit different, va? And it's getting better. Gylfen börjar ta form. Ja, nu är det inte riktigt samma multifärgade bil längre. Nej. Det händer något. Det går fort när man väl börjar. Men speglarna är fortfarande orange. Ja, det är fantastiskt coolt. Mina under... Jag gillar det. Jag älskar de speglarna. Ja. Letar upp folk. Japp. Hur kan du ha sådär? Det är min bil, ser du. Precis. Nu håller jag på skugga för att rama in lite snyggt. Fan vad vackert taket blir när jag har varit i farten. Ja, det är like a pro. Hall deluxe. Ja, det här har tagit fart. Helt plötsligt vill massa folk ha bilar som jag gör. Det är inte så många som målar bilar med. Du stod och målade på festivalen. Ja, det gjorde jag med den där då. Smile to the camera. Bäst jag ler när jag inte målar, tänkte jag. Ja. Det är en bra idé. Jag har inte sett det. Jag har inte sett det. Jag har inte sett det. Jag har inte sett det.